Vilka skulle du säga var bäst klädda ikväll på Oscarsgalan? Bland de bäst klädda så såg vi Jennifer Garner som bar en hel blå klänning från Versace. En väldigt vacker klänning som markerade både axlar, midja och byst, väldigt fint. Hade ett långt släp till och hon poppade verkligen på röda mattan i den här blå klänningen. Och det som också stack ut var ju hennes bruna, väldigt fin brun hårfärg som var väldigt kontrasterande mot hennes blåa klänning. Superfin. Den som också fick fem getingar var Laura Dern som bar en helvit lång klänning från Calvin Klein. En väldigt enkel klänning, enkelt snitt, inget speciellt, medan att axlar markerades med en detalj. Superfin, även hon i håret satsade på snedbena och 50-talsvågor. Och vem var sämst klädd? Bland de sämre klädda kunde vi se Salma Hayek som bar en lila, en lavendelila paljettklänning från Gucci som hade både volanger och paljetter och intressanta detaljer som inte gjorde klänningen så vacker. Hon såg tyvärr lite ut som en levande gardin på röda mattan och det är kanske inget gott betyg i sig. Och vilka trender kan vi se på röda mattan? Tydliga trenderna var enkla klänningar. Till skillnad från tidigare år då vi satt mer pampigare klänningar, balklänningar nästan, så är det enkla snitt som gäller i år. Inga starka färger, enfärgat också. Mycket fokus på axlar och urringning. Och också det som var väldigt tydligt var den här frisyren med snedbena och 50-talsvågor. Skulle du säga att det är något särskilt som stack ut? Det som var särskilt som stack ut var kanske just det här enkla. Det behövdes inte så mycket för att man skulle sticka ut. De enkla snitten, de enkla klänningarna var de som faktiskt stack ut i år till skillnad från tidigare.